Och så vidare. Det sånt det kan man hålla på och roa sig med. Jag presenterar mig. Ja, det var svårt förstås. Vad är jag för någonting? Jag heter Lars-Olof Loeld och vi sitter i min ateljé i Strängnäs. Jag kan ju säga att jag har hållit på med bild sedan 1940. Då jag kom in på Konstfack. Det var väl ett misstag, men det var en början. När jag var 20 år och kom till Gotland, södra Gotland, så upptäckte jag solnedgången i havet för första gången. Och det blev en upplevelse, det är alltid en upplevelse med en solnedgång, vacker solnedgång, och då låg den och gick in i minnet och blev en sån här, ja, jag förstår efteråt att det blev en grund för framtiden. Så småningom, efter många år, så när jag hade förenklat min bild genom olika inspirationskällor då, och framförallt hade jag försökt göra den så enkel som möjligt, och då kom jag in på
alkemins markering av eld och vatten. Då dök solnedgången upp. Och då dök den ju upp som minne. Och det blev ett minne av en upplevelse. Och i minnet då så fick det bli så att jag började måla och göra objekt som innehöll de här sakerna. Och det kunde varieras i slut så blev det ju kanske bara fyrkanter eller något sånt. För man kan säga så här, en fyrkant kan vara som ett kärl. Och ett kärl kan ju innehålla... Ett kärl kan innehålla mörker. Det är också intressant. Lägger man på locket så innehåller kärlet mörker. Sen öppnar man det, då innehåller det ljus. Hur som helst så påstår jag då att de här kärlen som jag avbildar. Den enklaste formen som jag sökte då. Den enklaste formen. För en bild är en målad yta, det är en fyrkant. Och den enklaste fyrkanten är en kvadrat. Och den enklaste form på en fyrkant, det är en fyrkant. Det är med reglers hjälp man kan få frihet. Och om det inte finns regler så kan man hitta på dem själv. Riktigt tokigt kan det vara att man hittar på handbojor för sig själv då. För man vill... Då kan man ju känna frihet. Det var dumt tänkt. Väldigt dumt. Så det låter ju bli... Vi säger så här då, att jag hade en regel, bildade jag en regel direkt, och den var en följd av att jag lodrätt ljus över stilla vatten. Då är det eld och vatten. Och solnedgången, den kan ju vara så här då. Och vatten... kan man ju symbolisera med en tratt. Och enklast och barnsligast är ju då att solen är röd och vattnet är blått. Då står det så här i alkemin. När tecknen för eld och vatten ligger rätt placerade över varann, då är man nära guldet. Och guldet, det anser jag då att det är vid solnedgången när solen når horisonten och ligger alltså på den blå horisonten och just ska gå ner, då är det en sån här punkt av lycka och den kan kallas guld. I alla fall, jag läser upp här en lite kort. Är ni beredda på det? Så är en början av största vikt. Ni ska se, kanske inte var det. Jo. Så är en början av största vikt. Dess oskuld är av nöden formad. Därför är tidig barndom i minnet av gåtfulla detaljer formad. En viss del riktar sig mot en herrgårdspark med randkrattade grusgångar
duvor hos lindarna, de stora träden där humlor samlar sig. Sök en punkt för begynnelse, den om källa påminnande stund då en grundtanke föds. Den osynlighet ett vardagligt ting kan skyla. Stilla flyter de mörka vattnen. Alar kan vara den grönska som skymmer just om kvällen. Det springer en glädje i morgongräset där skuggan finner plats. En fågel närmar sig på trädgårdsgången. Han går i takt med tiden, den tid hans närmande tar. Jag ser mig själv i sällskap med en porlande bäck.